Denna gång, guys, är det lite annorlunda video. Det här är lite mer för yngre nu. Yes. Jag tänkte att vi skulle nu på internet kolla på så här Kids Sandbox idéer. För nu när vår och sommar är i närheten, yes, så är det bra snart att planera för barnen att vilja leka i sandlådorna. Nu ska vi se, vad hittar för det? Sandlådor är det. Här har vi den. Man har först öppet och det är stängt och så öppnar man. Perfekt! För då syns det inte att det är en sandlåda. För er barn så kan ni använda det här, det är otroligt. Yes, om det är något som ligger som mina hörlurar. Yes. Och så här, om det börjar regna. Otroligt, för då skyddas de här barnen för regnet om man vill leka. Om det är varm sommardag med regn så kan man vara under det där. Otroligt. Kan man tänka sig. Här vet jag inte. Men här ser ut bara som en vanlig sandlåda. Det är inte så mycket tidigare det. Nej, tycker inte jag. Här kan man sitta lite på sidan och leka. Sandleka och sånt. Otroligt. Ja. Fast jag leker inte sandlåda längre. Det gjorde jag när jag var liten. Ja. Det är också lite fiffigt. Att man tält ovanför. Yes, eller vad det nu heter. För att skydda sanden. Och sen när det regnar så slipper man vattnet på. Säger man fortfarande vara ute. De ser otroligt glada ut att de flekar i sanden med det här. Och så grönt runt allt. Superfint. Yes. Här är lite idéer. Man kan bygga ihop det. DIY nice sandbox for kids. Det är lite DIY-video kan man säga. Yes. DIY kids sandbox idéer. Ja, kan vi säga. Yes. Ja, här är en till. Otroligt. Nästan sandtält. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna idévideo till barn. Så säger jag gilla och kommentera, prenumerera, spring klockan och dela. Dela så missar ni alla nästa klipp. Vi ses nästa klipp. Ciao!